Linda, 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 your gato Silva, Linda, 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 Linda. It's closed. Linda. There you go. Linda, Linda, Linda. Linda, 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 Linda. Nej, men du tror att det kommer göra och löv dig när du väl har somnat i natt. Linda, Linda. Och så kommer jag lägga en brakare för att det kommer bli neger i morgonbyxor. Linda. Vad svart. Linda. Linda. Halv nio, jag måste sova. Vilken tant du är. Säger du, du höll på att somna klockan fem när vi satt och såg på skönheten och odjuret. Du också, du jag också. Jag såg i alla fall, du låg och blunda. Jag blundade inte alls. När en lover skickar sms. Vem?